Båten. 256. Nice! Hej hej och välkomna till Mario! Wihoo! Mario? Ja. Nu jäklar. Men lite om hatten du har på huvudet faktiskt. Mario? Ja, nej, jag tänkte på han som spelar Mario-rösten. Han ser ut som en gris. Jaha! Ja. Ja, lite grann. Lite grann. Ja, vi har fyllt dem här för hand. Som en mansgris i alla fall. Ja, det har vi gjort. 256 hinkar har vi slängt i de här tunnorna. Precis. Så kasta så här och blup, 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 blup. Kastar du upp olja eller den tomma tunnan uppe på där? All right. På mitten. En tom där, då fyller den med olja. Ja. Och det går en per sekund får vi. Om du kollar i den här så går det hyfsat fort. Ja, det verkar sådär. Fast då är det ju fyra motorer på den. Men titta ju på oil drum. Det går alltså, det är en i sekunden typ. Ja. Så en hink per tusende sekund. Mm. Men den där får stå där och tugga. Ja, det går ganska fort att bli av med lava, men ja. Ja, men den fyllde ju upp de här med fyra hinkar i varje direkt. Attans! Så där försvann ju åtta hinkar på det. Ja. Men det löser sig, säger du. Ja, vi får se hur längre läckel. Nu fick jag lova. Ja. Kan du sova lite? Jag gjorde det. Jaha. Det står i chatten. It's now sleeping. Sov du? Jag kan inte prata. Jag sov två gånger, ja. Ja. Jag kan inte prata idag. Nej, det lät gung-gung också från din mic. Ja, jag flyttar den lite. Gung-gung. Nu ska den här kopplas därifrån och så vidare, men jag hade bara den kvar. All right. Åh, hej, åh, hej. Ja, hej. Fluid act skulle vi göra då. Ja. Det är koppar och hardened glass. Så vi ska lägga i... vad ska vi säga? Det blir obsidian dust och lead ingot i en alloy smelter. Så vi ska pulverisera obsidian. Vi har två. Ja, pulverisen la jag här i, kom jag ihåg, alldeles nyss. Där var den. Gick den på den här strömmen? Yes, det ska den göra. Obsidian där, ja. Ja, det måste dra upp lite RF där först. Åh, herregud. Nu kör han. Det blir väl något i den här. Och sen LED har jag hemma hos mig då. Ja, oh, min hals. Ja, din hals. Min hals. Den har trekanten. LED ja, vi har fått 150. Åh, jäklar. Här. Det är lyx. Ja. Au. Au. Nu har vi nej, men vad jag slår sönder golvet hela tiden. Vi kommer få, ska vi säga, 12 fluidakt kommer vi få det här. Nice, hoppas det räcker. Då lägger vi in... Vart fasen var jag på väg någonstans? Du har lagt en till maskin här inne, va? Vad för något? Vad heter den? Som man gör fused och hardened glass med. Alloy smelter. Där. Ja, du hittar den. Vad bra. Du slängde ut den. Så skulle du vara snäll där så du trodde att du hittade den helt själv. Gjorde jag ju också. Ja, det gjorde. Så där. Nu gör vi hardened glass. Tror jag. Eller? Nej. Nej. Eller? Jag skulle bara hämta lite snabbt kol här. Jag tänkte jag skulle testa. Sätta den här kolgeneratorn också på den där, den som gör lava, sätta den under bara. Ja, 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 ja. Peta in en stack i den och låta han stå där och tugga en stund och så. Nu har vi fluidakt! Har vi fluidakt! Och de här chargesen, de är jag ju vansinnig på. Jag har sönder is här nere och det, jag plockar upp de här grejerna hur många gånger som helst. Alltså du! Varenda, alltså du! Jag hoppar ner och hämtar lava ibland. Men då... Ja, jag kanske inte behöver göra något liknande nu. För nu kör den ju in till båda generatorerna där, ja. Ja, men nu ska du ju gå vidare till... Oil Fabricator. Just det. Nej. Till Refinerit. Refinerit, det har du på dig, va? Det har jag inte. Det står där, står där i hörnet och tuggar. Vänta! Det var ju fjoliren. Ja. Det är borta nu. Ja, det är borta nu. Ja, men det var ju bra. Ja, ta bort den igen, så. Ja. Hur mycket såna här kablar har du? 13 fluidakt. Nej, säg kablar.
Cables har vi 17. Mm. Ska vi dra den dit bort? Ja, någonstans här i krokarna där vi får sätta den. Men om vi kopplar in det får vi se vart det hamnar. Yes! Så... En 3D-sink! Fantastiskt. Mycket lag har jag gjort av med. Det har gått åt 17 hinkar ur varje, så 34 då. Damn, flicka! Ja, 34 hinkar. Vart trycker vi ut refineryt då? Här? Nej, där. För annars kopplar vi ihop det med... Här? Ja. Alltså, den skulle in på gul, va? Gul är ström. Oj, nej, gul är bensin. Eller där man får ut fuel. Ja, visst var det så. Ja. Jaha, vi hade satt den helt åt fel, alltså bak och fram. Det här var ju framsidan. Ja, just det. Nej, så oljan skulle in på svart. Olja in på svart. Alltså, det får bli så. Nu går oljan in där, ja. Ja. Och sen fuel ut på den här sidan. Ska vi inte sätta den lite längre upp då? Så, nej, skitsamma. Ja, men det är ju inget fint. Då kör vi in så här då, eller? Ja. Kan se för jäkligt ut. Nej, ja, kanske ska... Nej, där går ström där emellan så det gör ingenting. Så där då. Så, och sen blank. Ska vi ha ström här? Nej, inte där ska det inte sitta. Nej. Så. Jaha, då blir det. Där ska den sitta. Så, och sen flopp. Floff, floff. Nu går den in där. Vänta, här måste det sitta en tank här. Aha, en drum. Ja, fast ett steg upp. Ja, precis. Då får vi sätta någonting där under så länge. Vad har vi då? Vi har en... Ja, har du ingen sån där kvar? Sån där kan vi ta. Ja, det är ju sån som ska sitta där. Ja, vad bra! Så, och sen se ut... Då får jag gå runt med slangen här uppe. Så. Då får vi gå. Det är jättefint där. Så. Det går inte. Vi tar den på baksidan. Ja, det jag säger, du kan ju dra den bakom. Men den här kabeln kan ju typ gå under backen eller något. Ja, det kunde ju gå under, ja. Ja, just det. Den kunde ju gå på undersidan till och med. Men, ja, men då blir det mycket snyggare. Ja, det tycker jag. Hur funkar det här då? Just den där ingen strömming, nej. Undrar hur... Djur gör. Om det går precis lika fort med två... Den ville inte. Körde under. Connectar den inte? Nej. Ah, hej. Vi... Men dra den så här då. Så, ja. Och sen ner under. Precis. Spade hade jag. Vänta, vänta. Kan gräva ner i backen. Jag tänkte så. Ja, det är riktigt snitsigt. Bredband? Ja. Lägga kabel. Mm. Och sådär. Så! Sådär, bara ticka igen. Ja. Det gör vi. Just det, jag skulle sätta lite den här. Ja. Så var det. Den satte vi här under. Whoops. Så. Det här. Så där. Undrar om det här funkar nu. Fyra K E U 1. Aha, okej. Okay. Oil in här och så det händer någonting. Vi har 551 oil. Oj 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 oj. Ja, nu har gått åt 40. Ja. 44 hinkar. Och vi har inte fått ihop en hinken. Nej. Är det 12 i en hink eller? 1000. 1000 blir det. Ja, just det. Så blir det. 44. Ja, det. Så det går alltså åt ungefär 40 hinkar lava per en hink olja. Hör det du. Ja. Hur går det med lavan då? Det är ganska lugnt där. Ja. Det går inte att speeda upp den här jävla generatorn på sätt. Nej, jag funderar på om den går lika fort med två generatorer som med fyra. Om den typ tappar nu. För då går det bara åt dubbelt så mycket lava till ingen nytta. Hade inte vi massa så här oil fabricators? Det kanske var lava... Det var lava fabricator, ja. Ska vi göra fler oil fabricators bara? Och så kopplar vi in en till varje generator. Så vi gör tre till. Ja. Det är väl det att de går saktare då. För att då får ju inte de lika mycket ström. Ja, okej.
Men vi kan testa två till, så kan vi sätta en här i hörnet och sen en i det här hörnet. Mm. Oil fabricator. Då var det bara TNT, ja, och sen obsidian. TNT blir ju klurigt. Ja. Det droppar inte de här i nedder då. Gastarna, hunden. Jag tänkte på de här vad heter de? Nitro Creeper. Ja, det kanske de gör, ja. De tänkte jag på. Ja, vi kan ta en titt i pausen. Ja, det kan vi göra. Tillbaka! Efter tre månaders fixning av saker här. Ja, mycket wiki-läsande nu i några sekunder också. Ja, och lavahämtning. Där då får vi se. Där tar vi den, och den andra. Jag ser om det här går mycket saktare nu. Det... Ja, kanske inte. Här. Då tar jag andra sidan där. Så! Men här ser man ju ganska tydligt i alla fall att den är slöare med två motorer, ja, än med en eller en med fyra. Den här tunnan behövde du inte mellan, va? Eller? Nej, vi tar bort den. Och sen kör vi fluidaktare istället. Då kan jag... Så där, så jag får tillbaka servon. Ja, just det. Så nu bara... Alltså, vi kunde egentligen... Aha. Nej, då åker den in där, den. Ja, det är inte bra. Kör vi där då. Så tar vi bort dem över. Den Sluna! Sluha! Vad sa du för någonting? Nej, det var du som sa det. Du sa sluha! Ja, ah, vet inte. Nej, vad tittarna får avgöra. Ja, ah, jag tror jag censurerar det där. Det gör du, ja. Ja. Sluna! Nej, men sluta. Det sa du faktiskt själv. Har du två till sådana där pajsar? Ja. I den tunnan, eller? Här. Och så. Ja, det är mina... Ja. Så, och där, och så... Sen så behöver vi en servo till. Just det. Här. Vi ska kolla. Det finns en servo! Ja, behöver du den till, eller? Oj! För den är billig att göra. Jo, det är den ju. Så. Så gör han. Den är tom, ja. Då... Ja, men den pumpar iväg där. Ja! Och den här är inte inkopplad. Nej, just det, den tog jag bort, ja, för jag skulle testa den andra. Ja, vi snart 200 fuel här. Refine! Refine? Går det? Går den? Går det? Går ja, det går ju framåt, men strömmen räcker inte på långa vägar. Precis. Vad kan man ha mer för ström till? Vi har ju den här kolgeneratorn. Ja, den sitter under den här oil fabricator i mitten. Okej, okay, så den är fylld med kol också? Den var... Jag tror inte den är där nu längre. Men vad jag kastar. Sorry, vad jag kastar. Oj. Ja, jäklar vad du kastar. Nej, nu är den tom. Det har gått åt en hel stack. Jaha, du. Som säkert inte gjorde någon nytta alls. Ja, för hur får man mer ström till skiten då? Det fattas en dirt. Ja, det gjorde du. Jag har ingen dirt. Nej. Det kan bli av. Nej. Det var ju där kolgeneratorn satt. Åh, ingen. Ah! Den tog upp en plock. Precis. Vi måste fixa mer ström till den i mitten i så fall då. Till den här. Ja, till den, okej. Okay. Ja. Mm, just det. För den... Ja, för den gör ingen fuel helt enkelt. Det är för lite ström. Ja, precis. De här räcker inte till. Nej. Men jag vet inte vad det här är för typ av ström. Det står ju bara volt. Ja, det är volt i så fall. Heter det volt? Fast det går ju i och för sig in i den här RF till exempel. Ja. Och MJ. Så den gör väl allt kanske då. Ja, den här är ju RF och den funkar inte. Om man inte måste koppla in den med en sladd. Jag sätter den här på sladden för den här är ju full med ström. Ja, just det. Nu nu är det över 1 miljon RF. Ja, då kör vi refine här då. Ja, men ser du det? Nu är det 2,5 miljon RF i den. I generatorn? Ja. 4 miljoner RF av 500 000. Ja, den... Det kommer in ström i den, fast den är full. Den är liksom 10 gånger överfull nu. Ja, jävlar! Det tänkte jag inte på. Fast jag tror, att om jag tar bort den och sätter ut den så... Då är den full igen, det bara jag. Ja. Men hur... Vi har satt dit den igen då. Men kan man inte utnyttja det här
på något sätt. Om vi kopplar in den till en sån här oil fabricator. Så det, ja. Och det, för det bara sprutar in ström i den här ju. Ja, kör. Har vi ju sladdar så kan du prova att koppla in. Jag tar den. Jag gör så här. Ja, just det. Vad händer nu? Åh, jävlar! Den går på ström nu, va? Ja, och den här fortsätter att ticka uppåt. Ja. Buggy, buggy, bugg! Eller? Är det en bugg? Ja, det måste det vara. Tänk om det blir natt, då kanske jag slutar. Det är typ att solpanelerna laddar upp den här extremt fort. Det borde den göra i så fall. Okej, okay. Så nu gör den olja fast det, ja, det läggs olja där, ja. Den ja, så då tar vi alltså bort, för eftersom den går plus fortfarande den här så. Mm. Så jag trycker en till generator bredvid här då. Typ om man sätter den uppe på då. Ja. Se om det händer samma. Nej, uppe på sladden. Jaha. Nu är det 12 miljoner här. Nej. Den här också. Den funkar inte med. Om vi sätter den där här då. Nej. Vad är skillnaden? Vad? Ja, den pumpar in olja där, ja. Just det. Först när jag sitter fast i sladden. Jag tänkte att det kommer ingen olja i den ena fabrikatorn. Nej, men då tar vi bort den sista också och sätter runt där. Jag sätter på andra sidan där bara. Ja. Ja, det strömmen går fortfarande uppåt. 20 miljoner, det bara sprutar. Hoppas det inte sprängs. Du menar... Eller lavagenerator som sprängs! Ja, så, exakt så tänkte jag. Ja, det var där. Jo, men jag förstod att det var det du tänkte. Du får inte flytta den där, för... Nej. Så det inte bara slutar att funka här. Nej, så här ska det vara. Nu ändrar vi inget. Nu får vi sätta i sån här fluidax här bara. Ja. Vad tokigt! Ja, det här blev tossigt. Ja, för de här kan ju, generatorerna kan ju stå här. Då blir de uppladdade. Så har man färdiguppladdade generatorer som står här sen. Svinbra. Fan, vad konstigt. Där. Ja, det är jättekonstigt. Men nu är det bara att utnyttja skiten. Jag tror vi måste... Eller så kan jag göra så... Så. Kan jag göra. Så den inte blir connectad. Jag tror den måste sitta uppe på. Ja, ska vi göra så här... Oj, så där. Sen typ... Hallå? Hallå? Nej! Nu kraschar UFOs internet här. Nej! Snart tillbaka. Tillbaka igen. Det kraschar lite där. Internetproblem. Lite internetstrul hemma hos dig. Ja, tantstrul kanske man kan säga. Tantstrul. Men nu kör du skitfort här. Du ser i drummen. Fuel drum. Nu får vi jättemycket fuel. Ja, nu ska vi titta i den här. Ja, nu kommer det inte in något, va? Jaha. Jo, alltså alla de här genererar ju... Ja, den refinar vart efter. Ja, det kommer in hela tiden i den här. Men den är ju full med ström också. Refinery. Ja, precis. Så att den här går bara nu. Den... Det kommer in ström till oil fabricators och refinery. Nu är det 70 miljoner RF i den där. Nu går det bara runt. Nu skapar den fuel från ingenting i stort sett. Ja, det är ju solpanelerna. Ja, precis. Vi ska se vad som händer när solen går ner. Ja, just det. Det kan bli lite intressant. Så ifall allting förstörs då. Ja, men det finns ju skitmycket generator, så det är ju... Det är inte gå fel. Nej, det är det att det får ju inte... Du, om du tittar i den så är den ju tom. I generatorn? Ja, lavageneratorn, ja. Ja, just det. Ja, det gör jag. Stapeln är tom där. Men den är snart uppe på 80 miljoner. Ja, och det roliga är att det finns ingen lava i den heller. Det är helt jättekunstigt. Valpskott får inte uppdatera versionerna på servern nu. Nej, berätta inte det här för Valpskott. Nu ska vi se, det är jättespännande nu när de här lägger av. Vad som händer om det liksom plopp och så är det 500 000 igen som vanligt igen. Ska vi se om de viker sig. Mm. Ger vika. Går solen ner. Hej då solen! Kom igen då. Händer någonting? Ja, animera er. Ja, Sandy's not visible står det här. Mm. Fast den är fortfarande full med ström. Ja, den fortsätter göra ström här också. Det här är jättekonstigt.
Sun is not visible. Ja, precis. Det är fullt med energy. Ja, ja, var fan kommer strömmen ifrån? De där är fulla med ström. Den här har ingen lava. Ta den från generatorn samtidigt så att du skickar iväg till den här, eller vadå? Jag förstår inte. Det är jättekonstigt. Det här var nog den bästa uppfinningen vi har gjort någonsin. Ja. Nu har vi snart 4 hinkar här. Jajamän. Det här blir riktigt nice. Kan vi inte sätta en till uppe på den? Uppe på här. I en drum, eller? En lava oil fabricator. Ja, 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 ja. Absolut. Vi kan sätta... Fan, ska vi skapa ett helt led? Med oil fabricators bara. Brrrt! Och så åker allt in i refineryn. Ska vi koppla det med kablar då? Så ja. För så jag vill inte flytta generatorn. Det törs jag inte. Nej, den ska vara kvar. Precis. Så kopplar vi kablar från den till alla refineries bara. Vad ska det vara för kablar till det där då? Är det de? Det här är ja, vi kör väl dem tillbaka. Aluminium wire. Det är Galacticraft. Vad är det där då? Det är ju Mine Factory. At mine, mine. Mine. Mine fack. Pack. Finns det någon kabel här? Det borde ju gå med sån. Rednet cable. Rednet energy cable. Redneck cable. Hur gör man en sån då? Plastic sheets. Ja. Det är programmable rednet controller housing. Vi har mycket obsidian och TNT. Ja, precis. Mob counter. Fruit picker. Det här kan du vara själv. Chunk loader. Jaha. Kräks lite. Det är såna här tesseracts och grejer. Ja, ja, ja. Helskott, det var mycket maskiner det fanns. Block smasher. Laser drill precharger. Yes! Och laser drill. Det låter cool. Places over a hole to bedrock or over the void. Ja. Placed over a hole. Placed over a hole to bedrock. Placed over a hole to bedrock. Ja, fattar inte. Nej. Enchantment router. Meatpacker. Oj, den du. Den lät nice. Slaughterhouse. Ja, den låter det också. Fy fan, så mycket maskiner. Vilken mod sa du då? Mine Factory. Ja. Unifier. Jag måste kolla hur det finns. Det finns något som jag inte vet om. Ejektor. Kronotyper, det lät coolt. Ja, det gjorde det faktiskt. Är jag klar? Kompost. Nice. Vi måste hitta mer kol snart. Ja. Finns det ingen coal fabricator? Jo, det vore fan nice. Kan koppla in den också. Coal. Veterinärstation. Veterinary station. Vet station. Veterinary. Ja. Alltså, rancher. Vad ska man ha en veterinär till? Det kanske healar djuren. Wow! Vilken snygg! Det var rätt hjärt. Ingen ammo än. Är du creepern? I kill you, okay? Oh, what's up? What's up? What's up? ja. Vad var nästa steg efter fuel förresten? Jo, vi ska se. Efter fuel, då ska vi göra oxygen. Så vi kan göra oxygen pipes, sen ska vi göra någon så här oxygenmaskin typ. Oxygen pipe. Ja, det gjorde jag 4 stycken nu. Ja, och det skulle gå till. Vi ska göra en oxygen collector som vi kan sätta vart som helst i overworld. Ja, men den behövde inte ha löv och sånt som du läste, va? Det var bara om du har på månen. Ja, precis, så att den får syre på månen. Ja. Så oxygen collector, där var den. Det är och det är så mycket sån här stål och compressed tin och skit. Är den jättekrånglig? Ja, massa grejer. Så det är bara att dra igång med... Vilken gör man där? Kompressor där, ja. Ja, ischgamme. Ja, det är bara sätta igång med järn och skit. Har vi... Här har vi järn. Tin. LED. Kanske inte behöver... Järn behöver i alla fall.
Jag kör igång med lite kompresst järn här. Ja. Pom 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 pom. Klong klong. Det var järn vi behövde ha. Det hittade jag en stacke här. En stacke? Ja, jo, vi har massa järn. Det finns det där vi har smält. Aha. Vad bra. Mm, så jag håller på att göra compressed iron här. Jag har 17 stycken än så länge och 2 koppar och 1 brons och 1 tin. Jag är jagad av en vargar. Endermang. Oj, jag hade inte dödat någon innan. Endermang. Ja. Deathmang. Hör du han? Hör han? Ja, jag hör han. Det betyder bara en sak. Att du kan stoppa den i munnen. Okej. Det kommer inte ihåg bilarreklamen. Ahlgrens bilar. Nej. Finns bara ett sätt att stoppa dem. I munnen! Nej. Så nej, nej, nej. Det är för gammal helt enkelt. Va, ursäkta, vad är det här? Ja, det var ett svärd, okej. Okay. Va? Jag såg inte. Här, bakom dig. Ja, jag måste döda han. Långe man här. Så, vilken pärl. Tog det fäken. Jag kommer till vår bas. Jag såg inte vad det var, men det såg sen att det var ett svärd. Oh, det där, ja, det såg suspekt ut. Ja. Skjut han med P90. Där är jag. Oh. Två skott. Precis vart du gjort ammo här. Sköt han i huvudet, va? Det gick åt 6 skott. Man måste skjuta zombies i huvudet. Jaha. Annars dör de inte. Det går åt 7 skott. Det går åt ett par stycken på varje. Man måste förstöra hjärnan, har jag lärt mig. Hur funkar det här nu då? Det är inte... Jo, det går uppåt. Ja, visst, den kör. Alltså, 180 miljoner. Japp. Men alltså... Nästa gång vi kollar på det här, då kommer det vara siffror över hela skärmen. Om servern funkar fortfarande. Jo, men det här lär inte lägga någonting. Nej, jag tänkte mer på att det kraschar för att det blir så ett superbugg. Ja, du tänkte så. Ja. Vi kan ju kolla till lite senare idag innan vi går och lägger oss. Ja, absolut. Så vi ser att det funkar. Nej, det blir spännande det här. Får skriva på det där forum också. Nej, det kan vi inte göra. Nej, just det. Vi har inget sånt. Nej, men vi kan inte skriva det. Det här är ju superhemliga saker. Ja, du menar så! Det här okay. Får ingen veta om. Så berätta ingenting. Nu sitter jag skakad på huvudet. Så berätta ingenting för de andra. Nej. Majararna. Ja, just det, jag är inte det. Mm. Det är ju som att säga åt dem att de ska göra det. Ja, det är det. Mm. Men fast gör inte det. Nej, gör det. Vi hörs ju imorgon på... du kör ju vidare på Broken Sword. Jajamän. Och jag fortsätter på Buttman. Förra söndagen så blev det ju Blood Dragon. Ja, precis. Och jag tänkte fråga tittarna, jag kan göra redan nu. Jag körde ju Blood Dragon. Och det verkar som att... typ 99% vill byta ut den serien. Alltså, så jag kör Blood Dragon istället för Batman. Mm. Och jag undrar vad tittarna tycker om det. Om de vill att jag ska göra så. 99% vill att jag också ska byta ut serien. Men jag har typ 70% kvar av spelet. 70? Kvar, ja. Jaha. Ja, det kommer ta ett tag. Ja, men det, normalt sett så får vi kanske 15-20 000 visningar på ja, Minecraft till exempel. Mm. Broken Sword får i snitt 4-5 000 visningar. Ja, okej, det är så pass. Ja, det är jättedåligt. Men Det är ett skitroligt spel. Sist fick jag en kommentar, det stod uruselt på. Uruselt? Ja. De har ju så fel. Den har jag inte sett förut. Jag tycker det är skitroligt och det är snyggt och det är spännande. Är det? Mm, jag tycker det verkar skitbra. Jag har kört de förra spelen i serien. Mm, så har ni inte kollat den serien så gör gärna det och en tumme upp på den då. Ja, mellan 5 och 7 000 säger att du får det på dina videos där. Ja. Så det är lite i klenaste laget. Jag fick 12 på Blood Dragon. Ja. Så det är lite skillnad. Ja, det är det. Vilket spel det. Ja. Ja, det är... Men det finns, du har ju en liten fanskara tror jag till det här spelet. Det tror jag ja, säkert. Precis. De som gillar det, de gillar det. Liksom, de kommer med kommentarer och liksom försöker hjälpa mig när det är svårt. Och ja, men precis. I svåra tider. Men berätta gärna så att jag vet vad jag ska göra. Ja, ni kan skriva där nere. Nu pekar jag där nere. Är det. Jag ser, ni ser inte att jag pekar, men det gjorde jag. Med båda händerna. Peka. Nej, inte skjuta. Men jag kör Batman på söndag i alla fall. Ja, gör det. Som jag lovade alla tittare sist. Och jag kör Broken Sword. Yes, skitbra.
Då hörs vi då. Ja, det gör vi. Bye bye! Hejdå!